Och frågan är vad det kostar. Mm. Kanske inte så mycket om idealister inte nu laddar. Ja, vi får svaret nu. Chapuis är snabb ut. 5 Dark Roadster längre ut i banan mellan hästar nummer 3 Super Nice. Enkelt och behändigt i täten. Nummer 2 Chapuis. Ner i rygg på ledaren 3 Super Nice. 3 på innen. Ulf Olsson med 1 The Real Star. Och 5 Dark Roadster som 1 i andra spår. Väntar avlösning? Jo, 4 Dwayne Sett på gång. Ja, får se också vad Rickard Skoglund gör med Chestnut till nummer 6. Den är också hängande via tredje spår och söker sig framåt som det verkar. Men titta tempot, Göran. 23 tempo. Efter första sväng. Vi har haft 2 riviga lopp hittills. Nu får vi tvärtom i högsta klassen. Vad kommer de landa på? 12-2 första halvvarvet. Det känns ju som en hanterbar öppning. Via spåren. Nummer 6, Chestnut Hill, som etta i andra spår. Knappast den hästen som är ute efter dödspositionen. Frågan om Weijersten Daniel är sugen på att gå fram med Rome Pace Off efter den där värmningen. Och så. Han sitter ju fjärde utvändigt som du säger. Och nu går det ju så sakta snart så att undrar om han är sugen att göra det draget i det här loppet. Å andra sidan så har han rygg på 5 Dark Roadster. Ja, hon kommer inte göra det i det riktigt. Det skulle förvåna mig. Och det här gör att tempot alltjämt ligger väldigt lågt. Så byter då nummer 4 Dwayne Sett och Magnus Ljuse ut andra ytter mot positionen utvändigt om ledaren. Det var nog smart. 14-3 första tusen. Ja, det ska han ju klara alla dagar i veckan. Chapuis som nu får springa i sin favoritposition ledningen. Men hans favorit är inte att tävla med skor och inte över medeldistans. På gång från kön nummer 12 Beartime med Carl Johan Jeppsson och Weijersten ut en aning sent kanske. Ja, det var nog rätt så lugnt och Ida Richter ut framför också med 5 Dark Roadster. Men nu ska vi veta det. Nu ska alltså Dark Roadster dra fram Rome Pace Off hela sista 700-800 metrarna om hon inte bara blåser till dem nu. Ja, det är en delikat situation för Ida Ristrer som måste köra i exakt rätt tempo. Ledande 2, Chapuis på sista bortre långsidan. Leder före 4, Dwayne Sett, 1500 meter efter 1.14. Först i tredje, 5 Dark Roadster, 2 i tredje spår, 10 Rome Pace Off. 3 i tredje spår, 12 Bear Time. Rygg på ledaren, nummer 3 Super Nice. Hur går detta? Ja, det var öppet på förhand. Det är lika öppet nu. 5 Dark Roadster går starkt ut i spåren framme som andra på väg att runda 4 Dwayne Sett med där bakom 10 Rome Pace Off och även nummer 12 Bear Time. Ut ur den sista kurvan ledning för 2 Chapuis. Får vi se hur roligt han tycker att upploppsrakan är. Fritt fram även för 3 Super Nice. Mitt i banan nummer 5 Dark Roadster längre kommer 10 Rome Pace Off. Allra längst ut nummer 12 Bear Time som sportar ettrigt och vass till täten från spår 12 till seger. Ja, Sifarvet kvar sitter alltså häst.